Mitt namn är Bobby Flips, löjtnant. Jag tror jag går och tar en dusch istället. Där skulle man häcka. Jimmy Boy, hallå! Kapten Stone, välkommen till Hawaii! Tack för det, tack för det. Ibland så tänker jag. Det är inte möjligt. När har du börjat med sådana dumheter, hörru? Det var den längsta dvärg jag har sett i hela mitt liv. Kommer loss på kokosbollar. Och en smörg.